istället trillade och tappade sina glasögon. Nej, var är mina glasögon? Utan glasögon kan inte Pelle se särskilt bra. Georg har hittat Pelles glasögon. Tramsiga Georg! Här är de! Tackar. Pelle, varför har du glasögon? Jag måste, för optiken har sagt det. Vad är en optiker? Min pappa, han är optiker. Han kontrollerar så att man har bra syn. Hur? Tittar han in i ens huvud? Han gör ett syntest. Ska jag göra ett syntest på dig? Ja, gör ett syntest på mig. Okej. Mycket intressant. Slut ett öga och berätta vad du ser. Jo, jag ser. Georg. Slut nu båda ögonen. Ja, nu ser jag ingenting alls. Du ser ingenting. Mycket, mycket intressant. Jag tror du behöver glasögon. Åh, gör jag? Ja. Pelle! Hemgång! Hej då, Pelle! Nej. Hej då! Mamma, jag behöver glasögon. Va? Pelle gjorde syntest på mig och jag behöver glasögon. Men det är inget fel på dina ögon. Jo, mamma. När jag slöt båda mina ögon, då kunde jag inte se någonting. Jag tror vi har ett i vår kökslåda. Titta här! Ett riktigt förstoringsglas. Wow! Hur funkar det? Du håller det framför saker och då ser de större ut. Förstoringsglaset får den lilla fisken att se stor ut. Får jag prova en gång? Wow! Förstoringsglaset får Georgs öga att se jättestort ut. Ja, nu behöver ni bara en sak till. Ett mysterium att lösa. Pappa, vad är ett mysterium? Ett mysterium är en sak detektiver är bra på att lösa. Som att hitta saker som är borta. Jag vet, vi kan leta efter Georgs leksaksdinosaurie. Den slarvar han ju alltid bort. Dinosaur! Herr dinosaurie är inte borta. Åh, men dina glasögon då, pappa? De brukar du ju alltid tappa bort. Jag är inte idag. Jag har glasögonen på mig. Det är orättvist. Det finns inga mysterium. Ska jag hitta på ett mysterium åt er? Ja, tack! Pappa Gris ska hitta på ett mysterium. Så, vad ligger på bordet? En liten fisk, Teddy, gubben i lådan och herr dinosaurie. Just det. Titta väldigt noga nu och försök att komma ihåg alla saker. Den lilla fisken, Teddy, gubben i lådan och herr dinosaurie. Kommer ni ihåg alla nu? Ja! Okej, nu måste ni gå ut en liten stund. Jag säger till när ni får komma in. Det låter som att pappa går till övervåningen. Nu går han visst ner igen. Okej, så nu kan ni komma in igen. Greta och Georg har snart ätit upp sin frukost. Vad är det för skrän? Det är herr tjur, sophämtaren. Goddag, herr tjur! God morgon på er. Måste åka. En massa sopor att plocka upp. Hej då! Hej då! Herr tjur har tagit hand om alla soporna åt oss. Fint. Då städar vi undan efter frukosten. Kan vi hjälpa till, mamma? Ja, absolut. Vi kastar den här tomflaskan i soporna. Greta, stopp. Vadå? Vi ska inte kasta flaskor i soporna. De ska vi återvinna. Vad betyder återvinna? Alla saker vi inte kan återanvända slänger vi i soptunnan. De tar herr tjur. Men alla saker som vi kan återanvända, de lägger vi i källsorteringen. I röda lådan lägger vi tidningar. I den blå tomburkar. Och i det gröna lägger vi flaskor. Greta, du har en flaska. Så vilken låda ska den ligga i? Den gröna. Ja. Det här var kul. Nu är det Georgs tur.
Kan du hitta en tidning till den röda lådan? Georg vill återvinna pappa Gris morgontidning. Men jag är faktiskt inte riktigt klar med min morgontidning än, Georg. Du får den om en liten stund. Ja, okej. Varsågod, Georg. Tidningarna ska ligga i den röda lådan, Georg. Nu när vi har samlat ihop en massa saker kan vi åka till återvinningsstationen. Hurra! Kom då! Hej, morfar Gris! Morfar Gris! Hoho! Ja, hej Greta! Och hej Georg! Morfar, vad håller du på med? Jag sår blommor i vår trädgård. Oh! De här fröna växer och blir till underbara blommor. Jag sprider fröna här på marken. Och sen täcker jag fröna med jord. Var tog de vägen? Plötsligt är fröna borta. Vad märkligt. Jag är säker på att jag spred frön här. Ja, morfar, det såg vi. Men nu är de ju borta. Ja, jag får väl börja från början. Jo, som jag sa, jag sprider helt enkelt fröna på marken. En liten fågel äter visst upp morfar Gris blomfrön. Hörru, bort från mina frön! Så det var så alla mina frön försvann. Ner i den lilla Pippins mage! Två andra fåglar smaskar nu på morfar Gris frön. Åh, titta! Fars! Vad var det för rop? Mormor Gris, fåglarna äter upp alla mina blomfrön. Så vi jagar bort alla fåglar? Det går inte att jaga bort dem. De kommer bara tillbaks igen. Titta! Vi behöver en fågelskrämma. Vad är en fågelskrämma? En fågelskrämma är en gubbe av halm som skrämmer bort fåglarna. Vilken bra idé, mormor Gris. Och det fixar jag. Häng med allihop! Hej då, små pippina! Nu ska vi göra en fågelskrämma. Det här är morfar Gris trädgårdsskydd. Här finns det gott om material för att göra en fågelskrämma. Först behövs två pinnar och ett snöre. Det ordnar vi! Det är inte så långt till lekplatsen. Okej, vi går. Framåt mars allihop. Vi ska leka på vår lekplats. Vi ska leka på vår lekplats. Var tog himlen vägen? Oroa dig inte, Greta. Det är bara dimma. Vad är dimma? Dimma? Det är ett moln som finns på marken. Istället för på himlen. Det är en väldigt tjock dimma. Ja, jag ser inte någonting. Vi kanske borde gå hem igen. Ja, vi går hit till lekplatsen en annan dag. Det är för mycket dimma för att hitta lekplatsen, så Greta och Georg måste vända hem igen. Ja, åt vilket håll går vi nu? Är vi vilse, pappa Gris? Oroa dig inte, för jag vet exakt var vi är. Hitåt! Vem ställer trädet där? Pappa Gris gick rakt in i ett träd. Åh, gick det bra, pappa Gris? Ja, det gick bra. Hitåt! Pappa Gris, vet du var du ska gå nu? Ja, det är väl klart att jag gör. Jag tror aldrig vi kommer hitta vårt hus igen. Det är klart vi gör, Greta. Vi är någonstans i trädgården. Det är ankorna! God dag på dig, fru Anka. Har ni tappat bort er damm? Vi är vilse också. Vi är inte alls vilse. Du, jag vet exakt var vi är. Vi ses snart, ankor. Lycka till med att hitta dammen. Pappa Gris. Ja, vi har bensin här, luft till däcken och en ny automatisk biltvätt. Två isglassar, tack. Det ska bli. Farfar Hund säljer en massa saker på sin bensinmack, till och med isglass. Tackar.
Hej då! Hej då! Jag älskar vår bil! Haha, och vår bil älskar oss också! Inte sant? Men oj då, bilen krånglar. Det är lönlöst, den startar inte. Jag vet, jag ringer till farfar hund. Ja, det är farfar hund där. Hjälp, vår bil har visst gått sönder. Hasse, vi måste göra nödutryckning. Yippie! Nödutryckning! Nödutryckning! Titta! Nu kommer Hasse och farfar hund! Hurra! Farfar hund kan precis allt om bilar. Är det allvarligt? Nej, det är bara slut på bensinen. Hur gör vi då? Det finns massor med bensin på min bensinmack. Jag boxerar er dit. Farfar hund boxerar familjens bil till bensinstationen. Farfar hund fyller bensintanken upp till bredden. Stort tack, farfar hund. Nu kommer Lena Lamm och hennes mamma åkande i sin bil. Hejsan, Greta. Hejsan, Lena. Vi fick slut på all bensin. Och farfar hund, han räddade oss. Wow. Oj, vad spännande. Se snart igen. Ja, det gör vi. Det här är ingen tävling, Greta. Det ska bara vara en lugn, skön cykeltur. Ja, pappa! Jag kommer ändå vinna! Nu är det vi som vinner! Jag gillar inte att cykla uppför. Greta, det var vi som vann! Nej, det gjorde ni inte, pappa. För jag tävlade faktiskt inte just då. Men det gör jag nu! Försök komma ikapp! Din luriga lilla kultin! Hej sen, Ankor! Vi är ute på en cykeltur! Hej på er, Ankor! Jag hade nästan glömt hur mycket jag älskar att cykla. Jag hade nästan glömt hur mycket jag avskyr att cykla uppför. Det börjar bli riktigt brant. Jag tycker inte om att cykla upp för. Men titta på den underbara utsikten. Du, Milde, det här är hårt slit. Mamma gris, men du trampar ju inte. Oh, förlåt pappa gris, jag njöt för mycket av utsikten. Greta och hennes familj har nått till krönet på backen. Alla Gretas vänner är här. Vi hade tänkt vi skulle ha en cykeltävling. Greta, skulle du också vilja vara med? Gärna! Men bara om vi ska cykla nerför. Okej! Greta och hennes vänner ska tävla nerför backen. Alla klara? Klara! Vi får starta när jag tutar i tutan. Så här.